Du lyssnar till musik på dragspel från Exporadion. Vi ska vara med om del 1 av en minneskonsert, Olle, Jonny och Kåre Corneliusen, 100 år. Programmet görs i samverkan med Peters dragspelsservice och Nygammalt i Norden. Ja, då säger jag välkommen till programvärden, Tord Sölvesson. Tack så mycket för de här värmande applåderna denna förmiddag i gropen. Vi har vädret med oss. Solen tittar fram lite grann, kan jag säga för radiolyssnarna. Och det är svalt och behagligt i gropen. Ibland kan det vara för varmt här nere, men det är det inte idag. Så det är båda alldeles gott. Och vi ska hälsa er alla hjärtligt välkomna som i, som sagt, denna relativt ala stund i Ransäter klockan 11 på förmiddagen har tagit sig till gropen. Vi har ett gediget program här i ett par timmar som vi ska gå igenom, och vi ska ju då, som Jan sa, fira att vi har 200-åringar, nämligen Olle, Jonny och Kåre Corneliusen, som hade fyllt 100 år i år om de hade levt. Men inte för mycket prat utan mycket musik, så att vi sätter igång direkt, och nu blir det Olle, Jonny till att börja med. Vi kommer varva lite fram och tillbaka. Och det är Stefan Werneklang som har med sig Annika Bengtsson och Anders Nilsson. Och de ska börja det här med Olle, Jonnys Jokkmokk-polkan. Varsågoda! Ja, det var Stefan Werneklang och Annika och Anders på kompet. Tack så mycket. Och Jokkmokk-polkan. Ja, för er här och även för radiolyssnarna då, så är det så att vi har ju en så kallad VIP-soffa. Nämligen där vi har inbjudna gäster som kan mycket om de här legenderna vi ska prata om idag. Och vi ska gå igenom vilka vi är här, och det glädjer mig väldeligen att här på min vänstra sida har den levande legenden och Olle, Jonny, expert och dragspelsvirtuosen, Nils Flecke, välkommen. Tack snälla du, tack, tack. Trevligt att vara här. Vi kommer återkomma här med Olle och Nisse här en stund. Sen har vi från Norge, vi samarbetar med Norge, det är vi glada för, Håvard Svensrud, välkommen. Tack ska du ha. Och det är vår kårexpert. Och sen i soffan också har vi Exporadions Jan Olsson. Välkommen Jan. Tack ska du ha. Sen har vi representanter också här. Vi har ju Kenneth Andersson, alltså ordförande i VDF. Du är ju hjärtligt välkommen också. Ge Kenneth en applåd. Tack så mycket för det. Och så längst ut på flanken ifrån Expo-gruppen så har vi Mats Hedman. Välkommen. Tack för det. Tack. Ja,
vi började med Jokkmokk-polka och det var ju Olle Jonny det. Nils, hur var det med Olle Jonny? Var kom han ifrån? Var var han född? Ta lite ja, fakta. Ja, Olle som heter Olof Albert Johansson. Han föddes den 17 april 1916 i Katarina församling i Stockholm. Han var riktigt äkta stockholmare med rätta dialekten. Som hade kläder och åkte på vägar och hur man pratade där borta. Och han började väldigt tidigt och det var lätt för hans pappa var ju dragspelare också. Fast egentligen så började han spela fiol. Och det konstiga med det var att det var en fiol han hade byggt själv. Han hittade på en bräda som han sågade ut lite hål i och fick fatt på några strängar. Och på vinden så hittade han en gammal stråke. Och så började han på gnissla på den där. Och han var så bra så han kunde lära sig att spela efter noter själv. Men så var det ju det där pappas dragspel som lockade. En parallell till Kalle Urabo som också hade en pappa som hade gömt dragspelet i en garderob. Men mamma Olle Jonny och hon lirka upp låset så att Olle fick fatt på det där dragspelet. Så kom den klassiska dagen när Olle drog av en bit på två dragspelet. Och efter den dagen så spelade aldrig pappa mera. Det brukar heta så. Och han blev ju med tiden en verklig virtuos. Han tog ju lektioner och det gjorde han märkligt nog får jag säga utav en dragspelare som heter John Boberg. Han var väldigt bra på allting utom att spela dragspel kan man säga. Han var arrangör, han impresario och lärare och lite taskig dragspelare. Men han lärde Olle spela dragspel efter Ottar E. Akres skola. Och där börjar ju grunden till den kvalitet som Olle fick med åren som han utvecklade. Olle blev ju, om inte någonting annat så var han nog Europas absolut säkraste notläsare. Så att han spelade allting direkt och blev därför också väldigt frekvent engagerad på grammofonspelningar och sånt. Nu hade Olle en liten rolig egenhet och han kunde spela precis som det stod. Men när det var två takter kvar, då märkte han melodin genom att göra en avslutning som bara han kunde göra. En löpning i tre oktaver som slutar med sex ackord. I och för sig är väldigt olämpligt, men alla visste att nu har Olle och Jonny spelat dragspel. Jag lärde känna Olle tidigt, redan 53-54. Ni får tänka på att jag är en bland världens äldsta människor. Jag har bäst före datum har gått ut för länge sedan, men jag har fått förlängd hållbarhet med olika sprayer och sådana där saker. Och första gången så var det så att Olle Jonny hade spelat en gökvalsen. Och det där var inte så konstigt, men han spelade, det lät ju som en gök ibland. Så jag tog lektioner av Olle Jonny i konsten att låta som en gök. Och det kan jag fortfarande. Ja, vad bra. Ja, jag vet att du sitter inne med mycket kunskap om Olo i och med att du kände honom. Vi återkommer i detta. Nu har vi fått in på scenen, och det är vi väldigt stolta och glada för, Anders Larsson och Annika Andersson. Stora applåder. Med Henrik på basen och Tor på gitarren. Och med de här sköna musikanterna så är det bara, jag säger varsågoda, så blir det de melodierna det blir. Och det kanske blir kåre. Ja, vi tänkte börja med en schottis som heter Örebro schottis.
Anders Larsson och Annika Andersson. Ja, gott folk, ni kör en låt till. Ja, vi ska avsluta vår första avdelning här med en polka och det blir polka briljant. Strålande. Ja, nu har vi kommit igång riktigt. Hej Anders, välkommen till Ranset och gropen och den här expo-timmarna. Ja, men hejsan, hejsan. Trevligt att vara här. Ja, visst. Du, jag tänkte på den här Polka Briljant heter den. Du har ju botaniserat i de flesta dragspelskungarna. Men nu är det med Kåre där? Har du någon personlig känsla för honom när det gäller hans repertoar och spelstil och sådär? Ja, men det är ju alltså... Han var ju en av de stora som... Ja, som också var... uppfostrad av Ottar i Akre här då och bra reportage och bra låtar. Och det är klart man har lyssnat på det här. Det var ju fanns några norrmän och sen var det Julabo och sen var det Sundqvist och Hylén i Sverige, vet du. Så man får lov att ta på båda sidorna där. Absolut. Jo, ja, men det är härligt. Jag förstår det när du har den på repertoaren. Han tillhör de stora. Vi kommer blanda lite som ni märker i programmet både med intervjuer och musiken mellan Olle och Kåre. Så vi hoppar vilt mellan dessa två mästare. Ja, nu tar vi lite Olle igen här. Du, Nils, han var alltså Stockholm trogen då och kom tidigt in i musiketablissemanget med studioinspelningar och så vidare. Ja, och som väldigt många så började på att spela på restauranger och kaféer. Och det är konstigt att, jag tror det var flera stycken som spelade just på en restaurang som heter Det. Och där så fick man ju en stor marknad på en gång, för folk var ju hungriga och var ute och käka. Han började ganska snart turnera och få tänka det att hans första mästerskap, då var han 16 år.
Och väldigt framgångsrik. Jag har bilder där visar att det var han och Kalle Gärde som stod för musiken på idrottsevenemang på stadion i Stockholm också. Så han var duktig, han kämpade. Han tillhörde de där dragspelarna som levde på dragspel. Väldigt många av kollegorna hade affärer, musikförlag, mofonbolag. Och han klarade sig, det var ju Ebbe Udabo och Olle som klarade sig på bara dragspel. De andra fick ju jobba, jag vill inte nämna någon namn, men en han var skolvaktmästare och en sorterade tvätt. Och en del förföljde till att spela trumpet och sånt där. Så att, nej, han klarade sig fint och han var ju etablerad och spelade på grammofonskivor. Alla sorter spelade han. Och han var först med sån här Otarake först, men han hade sån här Solovox, sån där ja, elorgelklaviatur, så han kunde låta som en kalanka ungefär man ville på den där. Så att... Du, jag tänkte på det med inspelningar. Han gjorde ju enormt många inspelningar. Ja. Du kan inte kan några siffror i huvudet, men det var alltså... Nej, det är några tusen, så det är det, ja. Absolut. Och han gjorde, han var ju turnerad, han var ju tidig med att ha väldigt mycket underhållning, för det är många som tror att man kunde åka ut i landet och spela dragspel bara. Det var ju alltid ett scenprogram som ingick i det där. Och det hade han ju väldigt fina medarbetare, han hade trollkarlar, och jag vet, på slutet så hade han till och med en nakenshow med på. Han var tidigt ute. Och på 1956, då blev jag erbjuden att få resa med på turné på scenprogrammet. Och det berodde på det att jag hade lärt mig hela Kalle Jurabos scenprogram med enrader, tvårader, tredjens liv i finskolan. Och det där var ju skojigt att kunna ha en liten pojke på 11 år som gjorde Kalle Jurabos program i pausen. Nu fick jag inte åka med tanke på risken för synd och förnedring ute på landsorten, för de hade lovat att jag skulle få gå och lägga mig 10:00. Jag vet inte om jag hade gjort det riktigt. Så att meningen var ju att jag skulle bli Ole Jonnys lilla apa där och spela, och jag klarade mig för det. Nu har jag blivit Lena Jurabos apa istället här. Så att så kunde det vara. Vi var lite osams han och jag där, inte direkt, men det, sen så kom ju den down-perioden när gitarrerna kom. Och Anders, du får inte skämma ut oss här. I alla fall. Och då hade han taskigt med jobb. Men jag hade alla jobb för alla. Jag ville titta på apan, så, ja. Så då var vi lite osams i pressen och skicka elaka insändare åt varandra. Men vi var sams på gamla dagar också. Ja, fast det finns ju faktiskt en historia som du inte har berättat än, tror jag. Ja, det var ju... Ole Jonny var lite bekymrad över betalningen på ett ställe. Att det skulle skrivas papper på det där. Jag tycker att Nils... Ja, vi tar den med en gång när det gäller skärmisning. Ja, den är gammal. Den har jag tjänat mycket pengar och berättat. Nej, vi spelade i Hammarstrand och det var ju hela eliten och så jag. Och vi hade spelat då hela kvällen där och sen så var det dags. Och Olle, han ville gärna göra sig lite ynklig. Kan du hjälpa mig, sa han. Kan du hjälpa mig med mitt tunga dragspel? Och jag var ung och stark, så jag kunde som jag bara rakt ut så här åt. Och vi skulle upp på kontoret för där så att kassören skulle betala gage. Och jag sa till Olle, gå in du först, men lämna kvar lite pengar åt mig. Men det gick bara några sekunder så kom Olle kassören utspringandes. Och jag gick in och frågade mig, vad var det som hände? Där stod jag och svajade där inne. Ja, nu får jag tala svenska här. För då så säger Olle, den där jäveln vill ha kvitto. Det är väl inget kul heller. Det fick vi applåder på en svordom. Det är inte alla som kan få det. Nej, men sa jag, Olle, du måste ju skriva någonting längst ner på pappret, för han måste ha verifikat. Nej, det brukar jag aldrig göra. Du kan skriva Napoleon eller Karl den 12. Vad brukar du skriva, sa Olle? Ja, enkelt, så jag brukar skriva Olle Jonny. Ja, han var förbannad i 10 år. Ja, det finns vilket, många. Vilket konstigt program det här blir. Ja, det blir jättebra. Blir det. Vi ska ha mer musik efter denna kvittohistoria. Nu ska vi nog nu har vi våra norska vänner här, Yngvar Storm och Paul Solberg. Och de ska spela någonting som heter Truls Heilslinsvals, försökte jag med ett uttal där. Och efter det så fortsätter de med Fingerlek. Så vi säger varsågoda. Thank you.
Ingvar Ström och Paul Solberg, tack så mycket. Ja, du Håvard Svensrud, än en gång hjärtligt välkommen hit till Ranset och vår fina VIP-soffa. Nu har vi hört lite kåremelodier. Berättar vi nog ganska många, särskilt på den svenska sidan, som är relativt okunniga om denna mästare som hänger här på bild bakom oss. Ja. Berätta om hans uppväxt och var han kom ifrån. Ja, jag kan ju ta faktaupplysningen först. Han var ju självföljlig född i 1916 och levde till 1980. Och han var född på ett sted som heter Steinberg, som ligger på Eiker i närheten av Drammen. Och han bodde där praktiskt talat hela livet, bortsett från han reste på turné då, och det var ju en betydlig del av livet hans. Kåre Corneliusen, hvis den ska sammanfatta det lite, så var han ju helt från slutet av 1930-talet en av Skandinavias mest profilerade trekspelare, både genom gramofon, men inte minst för det att han spelade ju i något så exotisk som radio då allerede i 1938. Det är klart, hvis man ska studera samfund och medielandskap, och det att spela på radio den gången, det var ju en mycket större PR än om Nils Fleck och jag skulle spela på Skavlan varje fredag nå. Det slog ju oss med i bombe. Ja. Så han blev då raskt väldigt efterspurt och blev då turnéartist. Faktiskt den första turnén han reste på, det var med Harald Henskin. Men den andra turnén, det var samman med Hans Eriksen och Olli Jonny och en trekspelare från Östfold som hette Alfred Eriksen. Det var liksom den första stora turnén. Ja, just det. Om jag förstår det hela rätt, så var han precis som Olle. Han hade ganska gediget med just notkunskap och musikalisk, eller var han självlärd eller hur? Nej, han var på ingen måte det. Du vet, och få upplärning på trekspel den gången, det var heller inte något självfölge. Det var ju kanske i bästa fall någon sån brevkurs. Jag har hört om både brevkurs i svömming och i trekspel. Ja. Men de trekspelkurserna var mest utbredda. Men Corneliusen hade nog så ovanligt som upplärning i musik. Han gick först hos en trekspelare i Drammen som hette Jan Jansen, och så studerade han faktiskt orgelspel med en organist som hette Daniel Hansen, som var en av de bästa i hela landet på den tiden faktiskt. Intellen då kom till Otarøy Aker i Oslo, som en då gick och tog lektioner hos i flera år. Ja. Ja, jag tänker på när vi har haft om Julabo här till exempel, som Kalle framförallt, att det var ju självlärt mycket och utvecklat, men de här två herrarna så var det mycket, de fick mycket musikalisk erfarenhet och delvis utbildning på annat håll också. Och det kanske hade att göra med att de var något yngre så att säga, ja, än den äldre generationen. Så det bör väl komma lite mer åt det hållet på det senare. Lite mer och mer, ja. Ja. Så må jag också lägga till det att Kåre Corneliusen, han växte ju också upp i ett typiskt korpsmiljö. Det var ett väldigt gott utvecklat kulturliv i det hela tatt på Eiker, och korps inte minst, var både hans far och alla onkler spelte. Så det var liksom en ganska sån disciplinerad spelestil då, för att säga det slik. Just det. Ja, du Håvard, nu har vi fått lite bakgrundsinformation om Kåre. Nu vill vi höra lite musik, och det, ja, kommer vi göra av dig nu. Ja. Du ska få spela ett par melodier. Vad hade du tänkt att spela? Du, jag tänkte, nu har jag nämnt detta med korps och så vidare, jag ska spela en marsje. För ja. Kåre Corneliusen, han hade ju det som ett av sina stora varumärken, detta med marscher, både i inspelningar han lagde och kompositioner. Så vi ska först spela en som heter Champion Akkordeon. Och efter det så ska jag spela en mazurka som var en av de första han fick på tryck, på notetryck, som heter Snurrebassen. Och du hör att det är snurrebass, visst det spelar en ordentlig. Det är bra. Ja. Nu ska du i lugn och ro gå och sätta och installera dig. Och under tiden du installerar dig, Håvard, så har vi Mats Hedman här borta. Jag har en fundering. Det har inte med Olle och Kåre att göra. Men det här, vi sitter här, bälgspel vid landsvägskanten. Var kommer det ifrån, det uttrycket? Ja, hörru du, det här är sedan 1971, så var det Signe Gustafsson från Filipstalen, en fantastiska dragspelsmänniska, som tillsammans med Georg Dahlgren från Hagfors, som kom hit till Ransäter och pratade med vår dåvarande ordförande i Hembygdsgården, och hette Sven Hellqvist, och sa att vi vill starta en dragspelstämma här i Ransäter. Ja, och sen han var ju av den karaktären att allt som han sysslade med, det skulle ha med kultur att göra. Och
Han sa självklart att vi ska ha det, men då ska det gå efter Frödings dikt. Det var dans bort i vägen. Och det var det som blev bergspel vid landsvägskanten. Fantastisk historia. Det är värt en applåd. Alltså, det är lite Fröding med. Ja, nu har Håvard installerat sig med sitt komp och jag säger varsågod, scenen är din. Thank you.
Håvan Svensrud och med sig på bas har han Svein Haugen och Stein Medby på gitarr. De har lite extra applåder på dem där. Ja, vi välkomnar Håvard tillbaka till soffan. Nils, alltså när vi hör sån här fin musik, vi kommer komma in lite på det här med tävlingar och sånt. Jag kan berätta för mig när jag var liten och man kände till dragspelare lite grann. Det här med Olle Jonny, det man hörde då, det var ju Europamästaren Olle Jonny. Och den där historien, hur det var med det, den vill vi gärna höra. Ja, det egentligen så är det inte sån förfärligt konstig historia. Han var ju med från 1932, första tävlingen, då blev han sexa. Och enligt samstämmiga källor så säger man att det var alldeles feldömt det där. Jag känner till lite grann till orsaker, det ska vi inte berätta här. Och det handlar om domar och publik. Men sen var han med hela vägen. Redan nästa mästerskap så blev han tvåa efter Hans-Erik Näs. Ett tag senare var han trea, och det beror ju på att vi kommer en norsk in i bilden och de är farliga. Toralf Tollefsen slog ut Olle. Men de låg ju tätt samman, de här killarna, hela vägen. Och ja, hela vägen var likadant. Han var tvåa efter Hans-Erik 35, och han var ju inte med på alla tävlingar heller. Men sen så började det på att ta sig alldeles väldigt här. Jag kan säga att 1936 då vann Ebbe Julabo. Det vart vi glada för allihopa. 36. Men så brakade stad då 1937 när man inbjöd till Europamästerskap. Och det var finnar, svenska, norskar, och det var en fransman, Emil Prudhomme, som sedermera blev fantastiskt berömd och jätterik, ungefär som jag. Och Olle vann då. Och med det här mästerskapet i bagaget och stora affischer så kunde man ju resa omkring och tjäna mycket pengar. Europamästaren kommer. Och när man då tänker på vad han spelar på det här mästerskapet, så får man nog tänka att det hade väl kanske inte gått så bra idag. Han spelar overtyren till Raymond. Det är i och för sig ganska svårt, men så avslutar han med sitt popperi från Tiger Egg och grejer. Ja visst. Och så det vart väldigt bra. Men han levde högt på det. Så efter det så tävlar han ingen mer. Man gör inte det. Har man fått kungakronan så sätter man inte den på Sverige, inte heller. Men han var ju med väldigt länge. Och han var ju värd det här priset. Och han var ju bäst den dagen. Ja, det måste varit en väldig uppsving för honom. Vi har Europamästartitel, det förstår man. Ja. Du vet att under tiden här, det var ju sådana förhållanden. Jag har läst det att vid ett mästerskap här så ville de nästan inge protest. Därför att det var en norsk deltagare. Inga namn, men det börjar på Alf och slutar på Hansen. Han uppträdde i militär uniform med axelklaffar och revärer. Och jag tror att han hade pistol. Nej, han hade inte pistol med sig. Men han var så fantastiskt vacker, så de riskerade att damerna skulle ge honom alla rösterna. Men så gick, då kom Ivan Telmé fram. Och när Ivan Telmé skulle spela Karneval i Venedig så hade han inte lärt sig att skaka som vanligt, utan han gick ner på knä och höll fast dragspel med hakan. Och så hade han ju inte tattarhår utan sån här vallonhår. Han var ju son till Jon Erik Öst. Så det där svarta håret hängde ner över diskanten medan han skakade berg på Karneval i Venedig. Men det hjälpte inte. Olle vann ändå på grund av sin vackra mustasch. Ja, en applåd för anekdoterna. Du Håvard, hur var det med kåren när det gäller tävlingar och sådär? Deltog han något i sånt? Ja, alltså, nå ska jag gärna ha faktaupplysningen lite mer specifika här, men jag vet i vart fall att det var den så kallade norsk-svenske landskampen på dragspel, var de sände ett norsk lag över till Sverige som skulle tävla då mot ett svenskt lag. Det norske laget vann, tror jag, Nils, och det på det laget så var det Kåre Corneliusen och det var Erik Tronerud och Karl Andersen. Det var på 40-talet, så det var lite längre ut i vart fall. Så han var också med i det gamla där. Ja. Du vet, det var så att Olle Jonis, han hade ju hela sin mentala styrka inriktad på dragspelet. Så man pratade med Olle, så fick man kolla upp lite grann. Jag vet att han satt på radio och berättade om en turné i Norge som fick avbrytas därför att det blev invasion 1939. Och han låg ett år före hela tiden där, för det var ju den 9 april 1940 som Blücher var sänkt utav Birger Eriksson med kanonerna Aron och Moses.
Så att han kom ihåg fel. Jag vet att man hade radioprogram och han berättade. Och programmet efteråt så kunde Gnesta-Kalle säga, innan vi börjar så ska jag berätta att den här melodin som Oleg sa att Kai Gullman har gjort, den hade någon helt annan gjort. Och kriget började inte 39, det började 1940. Och han tillrättalade allt som det var innan vi kunde börja med nästa program. Men det var väldigt kul, därför att jag har fått det i arv att överdriva och ljuga ganska bra. Ja, det var. Nu får vi släppa fram Håvard lite. Jag har lektioner. Håvard hade någonting att säga. Ja, jag tänkte när vi snackar om träckspelmästerskap och sånt. Det har ju varit så ymsop igenom, men det var ju sånt publiken dömer för och... allt och sånt. När vi snackade om Kåre Cornelius och träckspelmästerskap så var det i alla fall en väldigt viktig ting att bemärka det att då ska vi lite längre fram i tid. Han arrangerade i många år något som blev kallt Buskerudmästerskap i träckspel i Drammens teater som han stod för ja, alldeles alene i grund. Och det som är helt utroligt är att en av de som var med i det miljö där det är ju Kåres elev Öyvind som sitter här idag. Han kan säkert fortälla mycket mer om detta än mig, men i vart fall han hade enedommer Corneliusen som engagerat och det var stort sett Toralf Tollefsen, någon gång Arnstein Johansson, men mest Toralf. Ja, det är fantastiskt. Då ska vi släppa fram Öyvind Knutsen nu och sen ska vi ta en liten intervju med honom. Han ska spela Öyvind Kåres till lilla syster. Varsågod Öyvind. Thank you.
Ja, vi tackar Öyvind Knudsen. Och Öyvind, i nästa timme så ska jag intervjua dig lite grann. Vi tar att du har träffat kåret tar vi i nästa timme. För att tiden går som tusan. Men tack så hemskt mycket. Vi ska höra mer av Öyvind sen. Nu är det så nämligen att vi har många inslag och allt ska hinnas med. Och det är roligt. Leffe Jonsson och Roger Snell, jag ser er där. Kom! Ge dem en applåd. Det är så, för er som inte vet om det, så i publiken här så sitter Leffe Jonsson, Hot Leffe, och Roger Snell. Och det är så här att Roger har ju ett dragspel med sig som har tillhört Olle Jonny. Kom Roger. Kort, detta dragspel nu som Leif ska spela på, berätta om den historien. Ja, fick förtroendet att köpa det av familjen Grönstedt och anade ju att det hade en mer fantastisk historia än bara Grönstedtarna. Det var ju Erling som var sist ut, men när vi så småningom hittade foton och anteckningar så stod det på, det var en bild på Ragge specialkvartetten, och det var Ragnar Sundqvist, Sven Hylén, Olle Jonny och Louise Nelson, och på bilden var även fyra dragspel. Och ett av de dragspel var ett spel Ragge special ultramodell som det stod Jonny på. Och då stod det på baksidan: det spel som namnet Jonny bär är det spel som jag, Carl Grönstedt, köpte av Olle Jonny 1936. Olle Jonny köpte det av Ragnar Sundqvist. Så det är tre storheter plus Erling Grönstedt då. Ja. Oj, oj, vilken raritet. Applåder för den kunskapen. Ja, Leffe, kul att ha dig här. Jag vet att du har fullt upp den här helgen här i Ransäter. Jag gör helt enkelt så att jag ber dig ta plats här med kompet, så installerar du dig. Ska vi höra ett popperi var det, va? Ja, just det. Jag kom på att jag kunde ju inte hela låtar med Olle Jonny, så jag fick höra ett popperi. Ja, bra. Medan Leif gör sig redo, så bara kort, Roger. Mycket kort. Jag vet att du har ett museum på gång i Torsby som du håller på med. Ja, det är så här att jag har blivit passionerad i gamla dragspel och dragspelsmästare och samlar på mig många dragspel av framförallt märket Ragge Special. Så jag har byggt upp ett litet museum med Ragnar Sundqvist och Ragge Special som var märket för hans dragspelsfabrikörs tid. Och där finns det många mästare som Ragnar Sundqvist självklart, Sven Hylén, Olle Jonny inte minst och många fler. Och ni har invigning om ett år ungefär, vet jag. Ja, det är planerat in med helgen före Bälgspelsveckan då, 1 juli 2017. Ja, det ser vi verkligen fram emot. Tack för att du kom hit och för att vi får ha det här fina spelet med. Och då säger vi varsågod, Leffe. Thank you.
var det. Det var ett riktigt Oleoni slut, konstaterar vi. Tack så mycket Leffe och tack Kompe på Åland och så vidare. Mycket, mycket bra. Ja, då ska vi se. Vi måste ändå, vi pratar, nu hoppar över till Kåre lite. Det här med under ockupationstiden i Norge under andra världskriget. Hur var det med det? Ja, det var väldigt intressant att du kom in på det, för det är en viktig del av Kåre Corneliusens historia. Han i oktober 1943 så var han ut på avholdshjemme i Svelvik och spelte annorlunda. Och det måtte nok ha varit ett väldigt fint uppdrag, för han gick klädd i smoking. Och lika för det så hade faktiskt motståndsfolk på Eiker hade sprängt en bru som det skulle komma tyska ockupationsmakter över då. Så tåget spora av. Och som straff för det så skulle de ta en del ungdomar ifrån Eiker och placera på Grini fangeleir. Och då var det ju väldigt om att göra med att ta de som var lite kända då. Så det verkligen syntes. Så Corneliusen, han blev arresterad och satt på Grini fangeleir i oktober 1943. Och där satt han helt till krigen var slut faktiskt. Och där hade han många olika yrker. Han var bland annat brandvakter och så var han dotömmer. Men han var också det stick motsatte. Han var kock där en period då. Och efterhvert så fick han ju lov att spela mer och mer då. Först så var det bara att träckspelet var utlevert en gång vart halvår, men efterhvert så blev det närmast permanent då. Men han skrev faktiskt en del musik när han satt där och bland annat den fingerlek som vi hört i stad, den är sannsynligvis skrivit på Grini, och det var faktiskt musik som han skrev på dopapir. Tänk på det. De var ganska hårda och äckla på den tiden, fläcke efter jag har hört. Ja. Men i vart fall så det var en viktig del av historien hans, och när krigen var slut så reste han faktiskt på turné med fangedrakt från Grini som han uppträdde i och fortalte om uppehållet på Grini och spelte sina kompositioner som han hade lagat där. Ja, det är helt fantastiskt. Han var fängslad alltså, sen åker på turné med den här fängelsefångdräkten. Ja. Ja, det är värt en applåd tycker jag. Vilken, vad strångt alltså. Fantastiskt. Vilken historia. Ja, vi gör ett hopp tillbaks till Olle Jonny, och det är minst han inget dåligt hopp det, för nu är det Conny Bäckström och Sigrid Öjefelt som vi är så glada över att ha här i gruppen. Och de ska spela nya dragspelsvalsen och Dolerita. Varsågoda. We'll be right back.
Ja, det var Conny och Sigrid som spelar nya dragspelsvalsen. Och nu ska de fortsätta med en av mina personliga favoriter när det gäller Olle Jonny-repertoaren, nämligen konservvalsen Dolorita. Varsågoda. Välkomna till soffan, mina vänner. Ja, vi har kommit fram till sista punkten här i första avdelningen. Och nu kommer Nils Fläcke fram till scenen. Han ska få avsluta första avdelningen med en melodi. Jag glömde säga en sak när Roger var här innan med dragspelet. Det dragspelet, det här unika Olle Jonny-spelet som tillhör så många dragspelskungar, det är faktiskt det spelet som är på bilden bakom oss. Kan berätta för radiolyssnarna att vi har två jättefina bilder på Kåre och Olle bakom oss. De vakar över oss mycket vackert. Och det spelet som är Olle har där, det är alltså det spelet som du har, Roger. Vad skönt att du sa ja. Det var bra. Det var rätt informerat. Ja, vi gör helt enkelt så att vi avslutar första avdelningen och då är det ord och ton en melodi till Nils. Varsågod.
Tack, tack. Jag ska be att få sluta den avdelningen med en komposition av Kåre Corneliusen som kallades för Norges Julabo, inte på grund av spelsättet utan var precis lika populär. Och det är en liten ovanlig komposition som heter Novelty Fingers. Jag kan säga att den öppna dörrar för mig i Amerika. Amerikanerna har varit helt galna. Och det är väl säkert 500 kopior tagna på kopiatorer i Amerika sedan jag åkte därifrån. Lyssnar till musik på dragspel från Expo-radion. Vi ska vara med om del två av en minneskonsert, Olle, Jonny och Kåre Corneliusen, 100 år. Programmet görs i samverkan med Peters dragspelsservice och Nygammalt i Norden. Ja, då lämnar jag över till programvärden. Tord Sölvesson, varsågod. Tack så mycket, tack, tack. Ja, vi går in i andra avdelningen och det är ganska mycket folk här i gropen vid lunchtid och det är vi så glada för. Och andra avdelningen börjar vi precis som med första. Vi börjar med lite Olle Jonny-musik och inte vilken musik som helst utan något av det bättre han har gjort. Nämligen Fjärilar i solsken. Och det är Stefan Werneklang så jag säger varsågod Stefan. Thank you.
Stefan Werneklang och fjärilar i solsken. Det är mycket bra. Vi hade något litet regnstänk här, men den här solskensmelodin, nu har vi min sann solen fram igen. Det tackar vi extra för, både Olle och Stefan här alltså. När det gäller Olle Jonny så är det här med att han var Europamästare. Och sen är det ju mycket kompositioner, men en melodi är ju Stockholmsparaden, den här fina marschen. Och den vet jag att vi ska få äran att lyssna till när Stefan river av den. Varsågod. Stockholmsparaden av Olle Jonny med Stefan Werneklang. Tack Stefan, kom och sätt dig i soffan. Du Nils, jag tänkte, hur var det med Olle Jonny? Familjeliv, fru, barn och sådant? Han hade de sakerna också. Han hade det alltså? Jajamän, ja, vad bra. Han hade egentligen bara en fru. Det är ganska unikt, för vi andra brukar ha flera. Men ja, det är hemskt det där. Min nuvarande kallas för 63an, och det är nummerordning. Vad jag skulle säga, nej, Harriet Lövendal heter hon. Hon behöll sitt fliktnamn hela livet ut. Hon var konstnärin, en väldigt fin människa och kulturell. De ordnade, som sista åren så bodde de i speciell kulturlägenhet sån här bland andra konstnärer vid Vita Bergsparken, och det var ju väldigt fint. Olle blev ju kulturdragspelare, kallade sig för. Han spelade på operan och olika föreställningar. Så att han klarade sig väldigt mycket på det. Och de hade ju bara två barn, och det var ju då Marianne och Claes Göran. Så att det var fint, och det höll ihop väldigt bra. Han har barnbarn också som håller på med musik. Han har det, ja, det finns ättlingar som har dem. Du, det här med operan och det säger du, för att jag vet vi snackade innan lite om på 60-talet när gitarrerna kom, och det är ju inget fel med det, men när dragspelet fick en liten svacka. Men Olle,
Han var så bred för han kunde vara med överallt. Han, han upplevde inte den krisen riktigt. Nej, han kom in på ställen där ingen annan kom in helt enkelt. Och så kunde han prata för. Han hade ju ett väldigt vårdat och lugnt sätt. Så här. Inte så burdust och busigt som jag. Utan han smög sig in fint där och hade synpunkter. Och det ska vara PP där. Och han kunde rätta dirigenten och säga nej, ett ögonblick. Nu är det tre pen där. Och han hade så mycket pen så det var tyst där helt och hållet. Men det var enligt noterna där. Och så här gamla noter, det stod inte FF utan det stod mitt allerkraft på slutet. Det var fullt spjäll. Nej, Olle var, han kunde mycket bra saker. Han var väldigt, jag spelade väldigt långt fram. Jag vet, han var i Norge och spelade med Harry Borgen här. Och han var populär i Norge. Och när Olle dog så hade jag varit hans... Jag hade varit hos honom varje vecka i många år. Och han blev ju allt sämre och till slut så gav livet upp. Och då så skulle vi gå igenom hans kvarlever och det var ju inte så mycket på det där pensionärsrummet. Men jag fick alla hans noter. Jag fick hans första dragspel, ett Wilhelm Lanka från 1913. Jag fick mängder av kassetter och band. Och Olle hade tyckt om att ha hatt på sig. Och han hade roléhatt ofta, sån där som Thor Modén hade med brätten runt om. Och ärligt talat, den var förskräckligt fula. Han hade haft den längst bak på nacken alltid också, så han såg inte så kul ut. Men han hade en vacker hatt och den har jag ärvt. Det är en äkta Bodecker och den är från Österrike och den har jag haft nu både Amerika och runt hela Europa som ett tecken på att jag är Olles fan. Den kallas normalt för gräshatten på grund av sin märkliga färg. Så den har jag fått ärvt. Och mycket annat. Och det här är inte sant, men enligt sägningen så blir vi erbjudna att få ärva hans löständer också. Men det, jag frågade tandläkaren och han sa att det skulle göra jävligt ont och vill ta ut de gamla. Men i värsta fall så kan jag ta till dem. Det fina tänder var guld på en tand, kommer ihåg speciellt där. Men ja, det finns, och det finns väldigt, han har stora kassar med pressklipp ända till den minsta lilla radannons. Och alla tidningar, de var gamla, det är så skojigt att titta där. För det står så mycket konstigt och så roligt på hans turnéer i Ryssland och allt vad han gjorde. Han gjorde jättemycket. Men han slutade som alla andra, han dog. Ja, han gjorde det. Ja, vi det var den enda likheten kan man säga med andra människor. Så vi var på hans begravning, vi hade en väldigt fin begravning. Ja, vi återkommer till detta. Ja. Men nu blir det inga PP på noterna. Ah, ge Nils Fäck en applåd, va? Vilka sitter inne med allt det här. Nu blir det inte några PP i notpappret, det kan jag lova. För nu är Anders och Annika med kom tillbaka. Så jag säger varsågoda. Ja, vi tänkte spela en låt här nu. Och det blir faktiskt en vals som Olle Jonny spelar in med Kalle Julabo. Och det är Fäbovalsen går. We'll be right back.
Jajamän, Anders och Annika. Ja, Stefan Werneklang, som spelade Stockholmspadern innan. Det var nämligen så här att när vi skulle sätta ihop det här programmet, Stefan, så pratade jag med Alf Fågedal. Och har du något tips på Olle Jonny-tolka och sådär, du, ring Stefan Werneklang, för han är kanon på det. Och vi är så glada att du är här. Hur är det med Olle Jonny? Du är ju, jag vet, du är välutbildad och du är pedagog och allt det här. Men just Olle Jonny-intresset, hur kom det sig? Ja, man kan väl till och med säga som så att Olle Jonny är anledningen till att jag spelar dragspel överhuvudtaget. Det var så att det startade en dragspelsklubb och min pappa spelade dragspel. Och i Vargen då, som jag i närheten är vuxen. Och då var Olle Jonny inbjuden och jag tyckte han spelade så fantastiskt. Och det var till och med, jag blev full i skratt när du berättade, eller Nietzsche berättade historien här när dragspel kom fram ur garderoben. Det var precis likadant för mig. Fyraåring och pappa jobbade förmiddagen och kom hem och sa mamma, nu får du lyssna, men nu har Stefan tagit fram dragspelet här. Så att, sen träffade jag Olle ett antal gånger och bland annat i en bygdemusikfestival, Stannefolgen 1986. Håvard var där också, minns jag. Och det lustiga var det att då presenterade de Olle, 70 år gammal, och det tyckte man som 18-åring, det var en ansenlig ålder. Numret efter så kommer Ota Rakra in och 90 år. Så det gav lite perspektiv till det hela. Men som sagt, han har ju varit en stor förebild när det gäller mitt musikaliska spel, och jag har lyssnat mycket på Olle. Och det är till och med så där så att jag är uppvuxen i dragspelssammanhang då, så min farfar, hans stora förebild var Stefan Dahlén. Min pappas stora förebild var Olle Jonny. Där har namnet Jonny Stefan. Jaha, så det är värt en applåd det med en gång. Så är det, Jonny Stefan. Ja, ja. Ja, vi tackar så mycket. Tack själv. Nu ska vi se. Nu ska vi gå över lite till kor igen. Och nu har vi Yngvar och Paul på scenen. Och de ska spela en melodi. Och det blir Polka Briljant. Varsågoda. Solberg, jättefin polka briljant. Tack ska ni ha. Ja, du Håvard. Du, när vi pratades vid, du och jag i telefon om det här programmet, så sa han, jag har ju något alldeles speciellt jag gärna vill ta med mig till det här programmet. Berätta om detta. Det var jo sånn at Kåre Corneliusen, han var en veldig bred kulturformidler som gjorde mye annet enn å spille også. Blant annet så hadde han veldig mye oppdrag som programskaper i NRK. Ikke bare om dragspill, men om andre ting, om bygdehistorie og forskjellig. Og den største suksessen hans, det var en programserie som heter Kjente navn fra gammeldansen, hvor han snakket om forskjellige spillemenn. Men så var det en gang på 70-tallet,
Han hade ju massa kontakt med Olli Jonni. Då hade han fått tag i Olli Jonni som var på turné för Riksteatern. Och för Olli Jonni skulle hem till Stockholm då, så passade han på att få då, en seans i NRK där de spelade lite duetter, men mest allt så satt de och pratade lite om gamla dagar. Och jag syns det där verbala där, det är nästan lika intressant som musiken, måten de snackade samman på. Det var liksom väldigt göj, så vi har till oss att ta ett litet utsnitt av det upptaget, så kan ni i alla fall få höra stämmen på både Kåre Cornelius och Olli Jonni och de snackar i samman. Ja, det är ju helt unikt, alltså Olle och Kåre då. Då ska vi se om ljud Erik har där uppe. Ja, kära Olle, visst vi ska vara riktigt högtidlig, så var detta mitt opus nummer 175, men du har väl kommit mycket längre? Ja, det har jag faktiskt. Jag ligger på ett tal av, på se nu, opus 411 i min senaste som jag komponerade här uppe i Östhavet nu. Ballad från Östhavet heter den. Det är den sista du har skrivit? Ja, det är den senaste. Säg mig en ting. Vem av disse har du haft mest glädje av? Ja, det är inte lätt att svara på. Menar du med pengar eller musikaliskt sett? Bägge delar. Bägge delar, ja. Då är det väl med Stockholmsparaden som vi spelade i början på vårt program här idag. Den har du tjänat pengar på? Jo, den och har den gått så god. Ja, den har gått väldigt fint. Ända sedan början 1934 hade vi premiär på den i Falun på radio. Nu är ju du färdig med turnén och ikväll så är du ju också färdig med norsk radio för denna gången. Du ska hem till Stockholm, närmare bestämt till din Harriet på Söder. Vad är så dina vidare planer? Ja, jag ska väl hem och titta på om potatisen är riktigt satt. Vi gjorde det när jag var hemma på påskferier, Harriet och jag. Vi brukar sätta potatis ungefär vid den här tiden på året. Det var ju att spela vi skulle, Olle. Och vem ska vi då ta till slut? Ja, vad ska vi hitta på? Om vi skulle ta någonting som är riktigt hemifrån mig, där de är så glada en del grabbar, du vet. Du anar väl vilken melodi det är, skulle jag tro. Den heter ju Kisen dansar schottis. Ja, applåder var Kåre och Olle, det är egna högra personer. Och Olle med sitt slagfärdiga, lugna, komiska sätt också. Nu har vi Håvard på scenen. Och Håvard, vad var den här musettvalsen heter nu? Den heter Kamaria. Och det lyder ju väldigt egendomligt. Men nu spörte de familjeförhåll med Olli Jonni. Kåre Cornelius hade också tre döttre. Och den valsen är det sammansatt av två damnamn, nämligen Kari och Maja. Maja var kona då. Kamaria. Ja. Kamaria. Varsågod. Thank you.
Ja, jag kan berätta för de som lyssnar på radio att nu byter Håvard spel ifrån det här musettspelet som ser så oerhört vackert ut och låter så fantastiskt bra också när Håvard spelar på det. Och nu tror jag det blir, han byter till, är det melodibas nu Håvard? Det är ett melodibasspel, ja. Ja, det var det. Ja, han tittade efter här kan jag berätta att det var det. De har inte försvunnit, vad skönt. Ja, när ni är redo pojkar säger jag varsågoda. Midsommarskottis. Välkommen, tack så mycket. Innan vi går vidare så har jag Yngvar sitter jämte med. Det var Yngvar och Paul som spelade så fint duettpar. Vi vill höra lite norska i radion också. Ni hade träffat, eller du Yngvar hade träffat kåren någon gång, sa du till mig. Ja, jag träffade den här på Ransäter för en del år tillbaka. Jag tror det var ett par år eller kanske bara ett år för han gick bort. Och vi pratade en stund och det var väldigt trevligt att prata med honom. Nej, lite svensk då. Ja, ja. Han var väldigt, ja man säger en kulturell person och bred, så han var nog, kan jag tänka mig, lätt att samtala med. Han var inte direkt inbunden, det förstår man. Väldigt lätt att samtala med och prata med. Jag husker gott han sa för exempel att han syns det var så väldigt fint att spela i A-dur. Han ville komponera också mycket A-dur, men det är ju allt möjligt han har komponerat i, men det syns det var mest naturligt för vänstra Hanna att spela i A-dur. Ja, ni får en applåd Yngvar och Paul som har kommit hit för att kunna göra det här programmet möjligt. Tack ska ni ha. Ja, innan vi går vidare, vi ska faktiskt, det är ju så här, för att det ska fungera allting så måste det vara folk som lägger ner mycket tid i förväg och ser till så att Expo-timmen kan få göra det här i gruppen. Och då har vi mina damer och herrar, ordförande i VDF, Kenneth Andersson. Välkommen hit. Ja, tack för det. Ja, det är så här att vi är 15 klubbar i Värmland som gemensamt gör det här arbetet för att kunna ha den här Expo-timmen och mycket, mycket andra evenemang som är under den här veckan från onsdag till söndag. Vi är jätteglada att vi får vara här uppe på Ransäters hembygdsgård och hoppas att vi kan framgent få fortsätta med det här och naturligtvis med Jan Olsson i sin radio på Dragspelsexpot. Du
Få en applåd där också, Kenneth. Och när vi ändå pratar om Jan, här har vi Jan. Och du som är, håller alla trådar här. Hur är det? Du sänder en gång i månaden från Dragspelsexport, så är det va? Ja, det stämmer precis. Där kommer ut ett nytt program till den första i varje månad. Och då kan man gå in då på Expots hemsida, dragspelsexpo.com. Där finns det ett lyssningsarkiv som alla program finns. Trevligt. Och så Mats ifrån Expot också. Jag vet att vi ska göra lite reklam. Hur var det? World Accordion Date. Något kort innan vi fortsätter med lite Kåre Corneliusen. Ja, det var ju så här att för 3 år sedan så uppmärksammade vi just det här med World Accordion Day. Och i år så slog det riktigt bra ut och vi har hittat ett koncept som vi tror är lite framgång i. Vi hade en duktig dragspelare med oss som hette Anders Larsson och han har ju uppträtt här nu. Tillsammans då med Beiron Hultman. Och Beiron Hultman är ju en kommande ungdom. Det blev en fantastiskt bra konsert och det blev ett fantastiskt buskspel sen på kvällen. Vi tänker att inför nästkommande år ber att ni noterar 5 och 6 maj. Så har ni ingenting för er då så har vi World Accordion Day igen här. Och då kommer Alf Hågerdal och Jo Fredrik Öjamo ifrån Norge. Och sen så kanske vi orkar luska hit några fler. Man vet aldrig. Fläcke kanske är sugen. Vi får väl se. Men notera gärna det här datumet. 5 och 6 maj 2017. Då har vi World Accordion Day. Ja, och framförallt. Vi har också Annika Andersson med oss också då. Och Johan Sandgren, ja det är, jag börjar på att bli för gammal snart för massa namn. Men så är det. 2017, World Accordion Day, 5 och 6 maj. Tack Mats för engagemanget, det ser vi fram emot. Ja, nu har vi fått in Öyvind Knutsen på scen igen och då blir det lite mer kåremusik. Och du börjar med en folkstort va, som heter Ajax. Varsågod. Thank you.
Eivind Knudsen och folk från Ajax. Ja, vi ska ta en kormelodi till. Och nu ska vi se om jag läser innan till Kandels. Ja, du får säga det själv. Jag kommer till dig. Min norska är inte så bra. Vad får vi höra, Eivind? Ja, det är mars som Kåre lagar till sin far och sina onkler. Och de utgjorde då ett musikkorps i enbygda kallt Kandlesguttane. Varsågod. Kom och sätta i soffan här, Eivind. Jag ska bara säga det för er som är här i publiken och jag själv och framförallt radiolyssnarna. De ser inte vilken fin skjorta jag har på mig. Och det har Kenneth också. Det, VDF står det som vi har fått. Och det är VDF nu som håller i hela allt det här med hembygdsgården och har hyrt in sig. Så att VDF är numera helt huvudansvarig och i och med det också även helt huvudansvarig för detta engagemanget som vi gör här i gruppen. Jag tycker vi ger Kenneth en applåd till, för de lägger ner så oerhört mycket arbete nu, dragspelsklubbarna här i Värmland, och nu när de har tagit över allting själva, och det gör ni med en äran så långt, det går bara bra. Ja, det är fint. Nu, Öyvind, tack för musiken. Det är så här när det gäller Kåre, så vet vi, Håvard har berättat, han var ju bred, han var en pedagog också, och du har haft Kåre Corneliusen som dragspelslärare. Just precis, och jag begynte hos han i 1961 faktiskt, en uke före jag begynte på skolan. Jag kunde inte en bokstav, jag visste inte vad ett tal var, jag kunde inte tälla i hela tatt. Han lärde mig det för jag begynte att lära det på skolan. Och det är det som är att säga om Kåre Corneliusen som trekspelärare och pedagog. Det var att han hade en väldigt stor tålmod med sina elever. Och han undervisade mig i många år. Den första timmen betalte vi kronor 12 för. Och den sista timmen betalte vi kronor 12 för. Där var det ingen prisstigning. Det var det inte. Nej. Men det vittnar om att Kåre, han var en
helt enkelt en reko kille, om man nu får säga så lite slavigt. Ja, han är ett alltiders människa. Och det är alltså när jag tänker på Kåre Cornelis, tänker tillbaka på tiden med han, så är det nog inne i här som men så var det också det att jag fick beståndet sista timmen på kvällen. Om det var på grund av det att han måste bruka så lång tid på att lära mig ting eller vad det var, men i vart fall så var det ofta det att jag hade tid från 9 till 10 om kvällen. Då ofta så var vi inte hemma för klockan 12:30 om natten. Han gick inte efter klockan. Han skulle ha igenom sina ting. Och det var någon gånger som jag hade bestämt mig där jag kom hem att det, nå skulle det vara slut med dragspel. Men jag vaknade om morgonen och jag ville pröva en sista gång. Och så fick jag det till, och då var jag hemma av skolan. Jag skulka skolan den dagen för att få det skickligt till. Så när mina föräldrar kom hem från jobb, då kunde jag det. Ja. Det var tack av Kåre Cornelisen, för att han har lagt igen ett spår den kvällen. Han tittade inte på klockan, utan han kände att han ville lära dig. Så gör ju en sann människa som är passionerad för det man håller på med. Vi är så glada, Öyvind, att du har varit med här och kunde berätta detta och att du kände Kåre och säger de fina orden om honom. Vi ger Öyvind en applåd. Nu ska vi gå över på Leon igen och nu ska vi ha musik. Nu har vi duettparet Conny Bäckström och Sigrid Öjefelt kommit in på scenen igen. Och nu ska de spela Dragspelarens dröm. Varsågoda. Thank you.
Dragspelansström, Tommy Bäckström och Sigrid Öjefeldt. Tack så mycket. Ja, det är så här att ett par timmar går ju så himla snabbt. Vi ska försöka få ihop det här nu och jag börjar med dig, Nils. Allting har ju ett slut. Jag vet att Olle Jonny blev ganska gammal. Men hur avslutades hans liv sista åren, om man säger så där? Ja, han mådde inte bra. Han var väldigt kraftigt dement. Han blev ju faktiskt över 90 år. Och som gamla människor så kan han få lite olika idéer. Jag vet en gång jag kom till honom, då var hela bordet fullt med pokaler. Och han satt i sin artistkrets och väntade på ett telefonsamtal från Amerika där han skulle spela en film om sitt eget liv, vilket naturligtvis inte var sant. Men han var väldigt dålig och på slutet så han kunde inte tala. Så jag spelade dragspel för honom och han reagerade bäst på egna kompositioner. Och om man då kunde stöka till lite grann och byta tonart omotiverat mitt i bara så där. Inte spela fel, men spela rätt på fel ställe. Då kunde han titta upp och tycka att det var bra. Och spelade man någonting som inte han hade gjort så kunde han svära väldigt. Du vet ju vad försiktig jag är med sånt där. Så ja, jo, jag känner till det. Det skulle bli sådana ovationsartade applåder om jag skulle säga vad han sa. Nej, han var snäll. Vi har satt vid hans dödsbädd. Jag var hos honom ända in i slutet då. Jag har alltid velat följa mina vänner hela vägen. Så du kan räkna med det. Ja, tack. Ja, han var jag. Applåd till Nils här. Ja, Olle Jonny var ju den här mästaren som i mina öron alltid kommer vara den svenska Europamästaren så att säga. När det gäller dragspelskung här i Sverige. Och den repertoaren vi har hört idag, just att han var bred och spelade mycket mjuk och fin musik. Och jobbade mycket till exempel på opera och så vidare. Och här har vi representanter för den här fina mjuka musiken, Conny och Sigrid. Så glada vi är att ni har varit med och spelat i gruppen. Jag vet, du Conny så väl som jag är en känslomänniska. Det här med Olle Jonny, det har betytt något alldeles speciellt. Ja, min morfar sa så här. Jag var inte mer än 6-7 år. Olle Jonny, det var något speciellt. Renheten. Och det där har jag tagit fäste på. Alltså. För jag tycker han spelar så jävla vackert helt enkelt. Man får svära här va? Ja, det är bara radio. Ja, okej. Okay. Det är inte färg-tv. Nej, okej. Okay. Ja, men ja. Det var så jag fastnade för det. Sen träffade jag Sigrid och bland de första gångerna jag såg henne och så satt en tjej och spelade här svensk ungers rapsodi och hela köret. Och det tänkte jag, det kanske man skulle ta och försöka på. Sen har vi spelat ihop då. Vi har väl känt varandra i 30. Och det som är roligt är ju att min dotter är på lägerskolan här. Hon är 14 år och har börjat. Och det första, hon ville lära sig vad hot points. Men jag sa, du kan väl börja på sidan 2 i alla fall. Ja, man får ta det i ordning. Ja, hon har och brås på det helt klart. Vi tackar så mycket för att ni fick vara här. Nu, innan fläcket sätter igång, Håvard. Vi är så glada att vi har haft Norgebesök och för ett gott samarbete här. Och det kanske är lite tråkigt, men man måste ju ändå knyta ihop säcken. Kåre, pedagog, bred kulturgärning, dragspelsmästare. Suttit arresterad av ockupationsmakter. Han är med mycket. Hur var det sista i hans liv? Liksom? Ja, det kan jag ju fortälla om, för det är ju så allmänt känt att han var ju det sista året han levde väldigt aktiv som gramofonproducent och tog upp musik med forskjellige spelmanslag runt om i Norge och värna liksom. Han var väl kulturvärnare länge för det ordet var tatt i bruk egentligen. Ja. Men han döde då i 1980 och han döde faktiskt på en turné, en lanseringsturné, så han fick lov att vara aktiv med musik helt till det sista faktiskt. Ja. Han blev ju inte så svärt gammal. Han blev nog 60 år. Ja. Ja, men det kan vara vackert det också, så att han höll på in i det sista verkligen. Mm. Ja, nu ska vi se. Nu ska vi ha lite mer musik. Nu är det Nils som får berätta själv här vad han tänker spela för någonting. Ja, det är nästan säkrast det. Olle Jonny var ju känd för att göra väldigt fin, vacker och mjuk musik. Och han komponerade i en väldigt många olika stilarter under ett långt och härligt liv. Och som sagt, han var registrerad för 420 kompositioner. Och det jag nu ska göra får väl skylla på Tord här, för det var han som bad mig om det. Det var nämligen så, och det är alldeles sant för en gångs skull, att jag frågade Olle någon gång. Av alla de här kompositionerna, är det någon som du inte tycker är så bra? Ja, sa han.
Jag har en som är förfärlig. Jaha, säger jag. Vad är det? Det vill inte han säga riktigt. Men jag forskade lite grann och det visade sig det att han hade gjort en sorts... Ja, det är egentligen ingen som vet vad det här är för rytm, utan det brukar visa sig om folk sitter still eller flyger upp eller går hem. För den heter Hotsy-totsy. Och den där trycktes utav Westins musikförlag i 10 exemplar som Olle köpte tillbaka allihopa, tror jag. Så att vi ska avsluta här med den värsta biten han har gjort enligt hans egen utsago. Och så får väl Tord stå för det här. Mina damer och herrar, Nils Fläcke. Tackar. Ja, som sista inslag här nu så ska jag be att få hälsa Lena Jula Bo Browner så mycket välkommen upp här. Ge Lena en applåd. Och det är ju så, det vet säkert alla om, men om någon... av någon händelse inte skulle veta detta så är det alltså Eberhard Julabos dotter Lena som jag är här. Och du sa så kul till mig att, för jag frågade om du hade träffat Olle Jonny och sådär någon gång. Men, och då sa du att ja, men du vet, när jag var liten, det var farbröde hemma som spelade dragspel. Och du visste, det var ju mästare och idoler. Det var fantastiskt. Men umgicks din far Olle någonting? Ja, de var ju Stockholmspojkar båda två, så att, det är klart att de umgicks. Men det var ju tanter och farbröder hemma hela tiden. Jag menar, André Walter och Birgit, de bodde väldigt nära oss på Gullmarsplan. Och Kalle Grönstedt och allihopa, de var ju hemma och de åt middagar och umgicks. Men vadå? För mig var det bara tant den och farbror den. Ja, då kan man säga att man växer upp mitt i det. Ja, vi är jätteglada att du är här och din huvudsakliga uppgift är ju att vi tänkte avsluta med din hjälp, för att du har helt enkelt det grifttal som du läste när Olle Jonny begravdes. Och vi tyckte att det skulle vara en mycket värdig avslutning. Och då kommer Nisse vara med och spela Livet är en dröm, en melodi som Olle ofta spelade. Och det är på hans första dragspel, var det så, Olle Jonnys?
Ja, Olionis dragspel. Så det blir en väldigt fin och värdig avslutning. Så att jag säger, varsågod och gå till mikrofonen. Ska jag tacka lite här så avslutar vi med detta talet. Och solen är fram. Ska vi köra en timme till, Håvard? Vi hann ju inte med så mycket. Det går ju som tusan alltså. Det som är så intressant med de här dragspelslegenderna att det är så obegränsat med stoff så ja. Vi kunde rätt och slett ha en lång serie om var enkelt av dem. Jajamän. Ja. Men med detta så tycker vi ska ge Håvard en stor applåd som har tagit sig tiden och kommer över här och har ett seminarium och spelar. Och tack för din medverkan i soffan. Och så tackar vi då såklart Mats och Kenneth, Export och VDF och Jan Olsson på Exportradion. Ge de här tre herrarna en rejäl applåd. Och så vill vi tacka alla medverkande här, Roger och Stefan och allihop, Werner Klang här för allting och Conny och Sigrid. Vi har inget allspel som du märker i år. Det var lite svårt att få ihop så vi ska avsluta med detta fina här. Vi ska tacka ljudet, Erik. Alltid lika bra. Ge Erik en applåd där uppe. Han sköter detta så fint. Och så har vi våra värda och värdinnor här. Johnny och Kristina och Henrik som sköter att det flyter på allting. Det är mycket jobb bakom. Jag vet inte om de är blyga och kommer fram men de får en applåd i alla fall. Där är Johnny. Jag har säkert glömt någon för det är så många inblandade. Men jag vill tacka och min vägna allihop för att vi har kunnat genomföra ett sånt här program i år igen. Och det är vi så stolta och glada för allihop. Och tack kära publik för att ni kom hit och lyssnade. Jan, är det någonting jag borde säga mer? Eller det känns vi har fått med allt? Jag tror du har fått med allt. Då ska jag säga det att nu kommer vi avsluta med Lena och Nils. Och efter det så är det slut. Så att jag säger nu för sista gången tack så mycket för idag. Ja, jag blev ombedd av ett barnbarn till Olle att hålla ett griftetal på hans begravning. Och det här är de ord jag nämnde. Kära vänner, så har ännu en länk i kedjan av gamla dragspelskungar brustit. Olle Jonny som föddes i Katarina församling i Stockholm den 17 april 1916 tillhörde en av de unga lovande dragspelare som kom fram i början av 1930-talet. Han var en av några Stockholmspojkar som fick kämpa om positionerna med alla andra duktiga dragspelare som kom fram under detta årtionde. Många av dem kom från norra Sverige. Och bland de Stockholmsdragspelare som började samtidigt som Olle Jonny var bland andra min egen far, Ebbe Jularbo och Erik Frank. Olle var en mycket skicklig tävlingsmänniska och vann redan som 16-åring år 1932 en Grand Prix-tävling i Stockholm. På andra plats kom Sixten Wallin och Ebbe blev trea. Vid Sveriges Grand Prix i mars 1936 framförde han i avdelning 1 Gladiatorernas triumfmarsch av Fucic och Chardas av Monti. I avdelning 2 fick publik och jury lyssna till La Mariposita, en spansk bolero av Frusini. År 1937 på våren skulle svenska mästerskapen i dragspel hållas på tre platser i Sverige med slutfinal på Auditorium i Stockholm och skulle då även direkt sändas i radio. Olle tävlade med många av våra då främsta ungdomar och senare stora mästare, bland andra Gösta Cederberg, Andre Walter, Hans-Erik Nes med flera. Tidningarna spådde dock att Olle Jonny skulle ta hem mästerskapet. Efter en sammanräkning av rösterna från de tre platserna blev rangordningen följande. Olle Jonny 1347 röster. Andre Walter 449. Per Edberg 153. Och Hans-Erik Nes 124 röster. För att bara nämna de främsta. Detta visar alltså redan 1937 Olle Jonnys skicklighet och popularitet.
Han fortsatte tävla i bland annat Europamästerskapet och i november 1937 blev han även där etta över fransmannen Émile Prudhomme och på tredje platsen kom norrmannen Sven Tollefsen. Olle var då 21 år gammal. Olle Jonny debuterade i radio och på skiva redan år 1932 och reste sedan på turnéer land och rike runt, både tillsammans med andra och som egen kapellmästare. Under 1935 reste Olle Jonny tillsammans med Ragnar Sundqvist och Sven Hylén i folkparkerna. Då Olle redan vunnit flera mästerskap var han ett extra dragplåster tillsammans med Sundqvist och Hylén. Olle var en kreativ, spontan kompositör. Hans repertoar omfattade både dansmusik och så kallad klassisk musik för dragspel. Han har komponerat många vackra melodier. Bland de mer kända finns Vals i Riddarhyttan, Blått och gult, Dalkarsglädje och I björkskogen. Olle Jonny utvecklades hela tiden som musiker och skiftade på 1960-70-talet in på ett annat spår när han började turnera med Riksteatern i Sverige. Han besökte även många dragspelsklubbar och blev en sann entertainer och gav även ut en egen dragspelsskola. Olle var oerhört notkunnig, en god notläsare och hade en mycket mjuk spelstil, vilket kanske härrörde sig från hans barndom eftersom han började med att spela fiol. Uttrycket "han spelade fiol på dragspel" hänsyftar på honom. År 1957 medverkade han på Dramaten i Herr Puntila och hans dräng, och samma år debuterade han på Kungliga Operan som dragspelare i andra aktens dansbanescen i Albin Bergs Wojciech under ledning av Sixten Ehrling. Denne store dirigent gav Olle mycket beröm och det var han mycket stolt över. Som person var Olle Jonny en mycket populär kollega med speciell pricksäker humor. Han var bland annat mycket förtjust i fåniga ordvitsar. Olle var kanske lite privat i sitt umgänge, men efter en personlig kris började han prata mer. Han hade ett starkt naturintresse, var en renlevnadsman och inspirerades mycket av vacker natur till sina kompositioner. Han kallade sig själv för en romantisk bohem, vilket också märktes på hans spelstil. Olle var en livsnjutare, mycket förtjust i god mat och godis. Även bakom honom, som bakom de flesta musiker under dessa år, fanns en stark kvinna, hustrun Harriet, som skötte hushåll och ekonomi. En ansvarskännande kvinna som skötte och tog hand om sin make när han blev sjuk. Det är inte bara en stor dragspelare och musiker vi tar farväl av, utan även en mycket älskad och saknad morfar. Olle var en riktig stockholmare och trivdes bäst i sin hemstad. Privat levde han ett lugnt hemmaliv med hustrun Harriet och barnen. Vi kommer alla att minnas Olle Jonny som en av de främsta dragspelskungarna och mästarna i Sverige under 1900-talet. Samt en mjuk och fin människa, och vi är många som kommer att sakna honom. Vi har lyssnat till del 2 av minneskonserten Olle Jonny och Kåre Corneliusen 100 år. Förutom programvärden Tord Sölvesson medverkade Stefan Wänerklang, Anders Larsson, Annika Andersson, Lars-Henrik Larsson, Tor Bäcklund, Yngvar Ström och Paul Solberg, Olle Finnholt och Elinor Karlsson, Håvard Svensrud, Stein Medby,
Svein Haugen, Öyvind Knudsen, Sigrid Öjefelt och Conny Bäckström, Kenneth Andersson, Mats Hedman, Nils Fläcke och Lena Jularbo Brauner. Programsekreterare var Kristina Lundqvist och scenmästare Jonny Svensson och Henrik Ternfors. Programmet görs i samverkan med Peters dragspelsservice och Nygammalt i Norden. Och därmed var det slut för den här gången från Gropa i Ransäter.